Löpningar, vi ser. Kom upp till oss, kom upp! Filip, kom upp! Kom till kanten, Shadi, kom till kanten! Kom igen, Hugo! Kom upp, Oskar, kom upp! Shadi, Shadi! Ja, ja, Shadi, Shadi! Kom igen! Kom igen! Amar, på kant! Vänd, kolla in oss! Rätt sida är det! Sätt den! Bra, Filip!